Pernilla, men han jobbar på det febrilt och han hittar inte felet. Det har gömt sig någonstans långt in. Senare idag, när jag inte är så upphetsad över mina egna... Han lät ju inte helt dö, Corollan. Grymt! 8.48, 248 blad! Det bara rycker spaken här också. Och fick en 8.16, 272 blås! 272 blås! Anna Ivarsson alltså involverar i Black Race. Som Liseberg fast annorlunda. Och får se en 8.25, det är lite skillnad mot några fjöst 13. Vackert i vägstamp för Tony. Något problem i vänsterbanan och i där läget ska jag nog börja kolla hur det ser ut under både vagn och huv. Efter en sådan halt. Marco Maschietto lägger en ordentlig rökare för att få upp värmen i... Marco har överstageat, alltså SSB. Det är alltså klassen Super Smoke Winner. Mikael Olsson får åka iväg. Så. Här är Adam Flamholtz. Han är i kuppen. Rosenqvist som alltså kör nu. Fred Rosenholm kör nu. Och vilket manfall idag får jag lov att säga. Det är ändå roligare när bilarna går hela vägen i mål. Medan Nisse rullar i mål. 9.14. Med en lost fire. För Per Eriksson något snabbare på 9 platsen. Den stora Pontiac Star Chiefen i vänster fil är alltid lika uppseende veckan. Q41 körde Lars igår. 7.42 idag. Det är lite konstigt alltså, det måste jag ju säga. Men det ryter ju på bra. Hör efter. Och kör en 8.71. Ja, jag kan ju säga att det dörrar i häcken på oss som sitter där inne i alla fall. Ser bra ut, 6.95. Vilket betyder i alla fall att banan är inte så fjolkig.
26, 298 km timmen för Lappbarnet. Och hans vackraste resa. Snett i målgången 6.49 6.49 och... Varsågod Chris. Ja, så där låter alltså fjolen på 4 mm gas. Sen finns det. Nej, det är lite muffigt eller? Ja, en... Här är Peter Krakow i vänstra banan som är en... för Peter Krakow och lägger honom som kvar är i den högra filen. Spik rakt iväg och Bernestrand är i mål där. Vistet är i mål nu. Och 7.60, ja men det är alldeles... Låt det nog igen på höga banan. Mattias Nyman. Där ser vi att han var inte snabbast ut, men drar på den. Det där, det är suverän. 8.60. Att göra där. Ja, det är ju suverän. Ja, en applåd till andra. Det är stödkälla och Bobben kommer. Rolling Thunder och vi kan gratulera bägge herrarna till nytt. Ja, jag hann inte säga det, men ni hörde att det var en justeringar på kopplingen, så en 60 fotare och 100 meter ut. Ursäkta. Ja, det här ska vi se vad det blir för någonting i 60 fotan. Det där tror jag att teamet var väldigt nöjda med. Kan vi få teamet? Såg det bra ut va? Nu ska det bönas. Får vi en skön tid också. Lundgren kör fort som 17 han med. Vi fick 10.05 i vänsterbanan och 9.47. 247.